välkomna att fira högmässa idag på 21:a söndagen efter trefaldighet. Temat är samhällsansvar. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1548 i psalmboken. 1548. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Asylrättscentrum. Asylrättscentrum är en ideell organisation som försvarar asylrätten och stärker rättssäkerheten för människor på flykt. I över 30 år har man stärkt människors rätt till skydd undan krig, konflikt och förföljelse samt hjälp familjer att återförenas. Asylrättscentrum ger gratis juridiskt stöd till tusentals asylsökande varje år och sprider kunskap om asyl- och migrationsrätt. Vi befinner oss nu i en osäker tid och aldrig någonsin har så många människor varit på flykt. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter gudstjänstens slut. Det finns lappar i bänkraderna där swishnumret framgår. Det blir kyrkkaffe idag och det sker i församlingshuset på andra sidan gatan här efter gudstjänsten. Alla är välkomna. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du ena handen på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Tack Lillemor. Jag heter Kristina och jag kommer vid fyra tillfällen den här gudstjänsten att komma fram här och lite grann lotsa oss genom vår gemenskap idag. Lotsa på det sättet att vi får en chans att kroka tag i gudstjänstens rit och form. Det här är det första tillfället. Här kommer kören för övrigt gående, de som vi kommer få njuta av i gudstjänsten här. Vi firar gudstjänst varje söndag i vår kyrka. Och vi följer ett kyrkoår där varje söndag har ett eget givet tema. Idag var det ju samhällsansvar som vi hörde Lillemor säga. Temat gestaltas i psalmerna vi sjunger, i texterna vi läser. Och varje söndag har också en egen färg i gudstjänstrummet. Idag är det grönt som ni ser framme på altaret här. Grönt som ses som växandets färg. Vi får växa i tro. Gudstjänsten följer en viss ordning. Det är som en röd tråd. Och den tråden finns för vår skull. Att vi ska få hjälp att närma oss och landa i vår tro. Och den har många, många år på nacken. Den är utformad och verkligen utprövad för vår skull. Att den här stunden ska kunna ta med oss på en fin väg i mötet med Gud och med varandra. Vi har ju agendan till vårt stöd. Ibland ser ni att det står en stjärna framför vissa moment. Det betyder att vi som vill och kan ställa oss upp för att extra tydligt manifestera med hela oss. Att det är något särskilt viktigt som händer. Något särskilt starkt som vi vill manifestera med hela våra kroppar. Vi är här tillsammans. Vi gör den här gudstjänsten tillsammans. Processionen som snart kommer att inleda, det är en symbol för det. Vi går tillsammans med dem i processionen, tillsammans med Gud in i den här gudstjänsten. Efter processionen då kommer det bli ett välkomnande av nya medarbetare på Karlstad stiftskansli. Det står inte i agendan, men det kommer hända i alla fall.
Och sen får vi chans i den första delen att be om Guds förlåtelse. Vi får en chans att lämna av oss sånt som skaver i oss. Lämna det till Gud och trygga i förvissningen veta att det vi vill be om förlåtelse för, det förlåter Gud. Det är en fin inledning på vår gudstjänst här idag. Nu hör ni att klockorna har börjat ringa. Vi samlar oss till gudstjänst i bön. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. På stiftskansliet i Karlstad stift har anförtrots Anja H. Östlund uppgiften att vara ekonom. Gustav Magnusson anförtrots uppgiften att vara IT-support och teknik. Anförtrots uppgiften åt Petter Olsson att vara ung resurs och uppgiften att vara stiftsdiakon till Stefan Mårtensen. Med de gåvor som Gud har lagt ner i er ska ni bidra till stiftets och församlingarnas liv. Tillsammans med oss ska ni bidra till att människor kommer till tro på Kristus och lever i tro. En kristen gemenskap skapas och fördjupas. Guds rike utbredas och skapelsen återupprättas. Må Guds ande fylla er med glädje, hopp, kraft och mod i era tjänster. Vi vill nu stödja er med ett bibelord inför er tjänstgöring. Jag läser ur Första Korintherbrevet. Nådegåvorna är olika, men anden densamma. Tjänsterna är olika, men Herren densamme. Verksamheterna är olika, men Gud är densamme. Han som verkar i allt och överallt. Det är med stor glädje och mycket, mycket stor tacksamhet som vi hälsar er välkomna till Karlstad stifts stiftskansli. Er uppgift är att tillsammans med oss andra att vara till för församlingarna i stiftet, för församlingens skull. Stiftskansliet ska främja och stödja stiftets församlingar. Det är därför vi alla behövs med de gåvor som är våra gåvor, de erfarenheter som är våra erfarenheter och de kompetenser som är våra kompetenser. Oavsett vilken tjänst vi har är vi alla precis lika viktiga och värdefulla, har samma ansvar för kyrkans grundläggande uppdrag och syfte. För precis som vi läste alldeles nyss, församlingarna som vi främjar har sin grundläggande uppgift att fira gudstjänst, bedriva undervisning, utöva diakoni och mission. Att människor ska komma till tro på Kristus och leva i tro, en kristen gemenskap skapas och fördjupas, Guds rike utbredas och skapelsen återupprättas. Allt annat som församlingen utför är stöd för och en konsekvens av denna grundläggande uppgift. Så oavsett vilken tjänst som vi har är vi delar i det pusslet. Pusslet som ska visa på Guds stora kärlek och kyrkans Herre. Kyrkans Herre och grundare, Jesus Kristus. Gud välsigne er i era viktiga uppdrag i Karlstad stift. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för våra nya medarbetare. Ge dem glädje i uppgiften och låt dem växa i tron, hoppet och kärleken. Hjälp dem att använda sina förmågor och gör dem lyhörda för andra människors gåvor. Låt din heliga ande ge dem vishet och kraft så att det blir till välsignelse. I Jesu namn. Amen. Gud som är trofast,
har kallat er och ska vara med er och genom sin heliga ande leda er. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud är här. Du är här. Jag är här. Nu är vi tillsammans. Gud är nära som luften vi andas. Gud ser och hjälper. Gud tröstar och förstår. Gud ger oss hopp och kraft i livet. Vi ber och bekänner. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi tackar och ber. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige Stad.
Det kommer till dagens bön. Den lyder: Gud Fader, påminn oss om vårt ansvar i samhället och världen. Ge oss vilja och förmåga att verka för bröd och arbete åt alla. För rättvisa, frihet och fred. I Jesu namn. Amen. Vår gudstjänst är i full gång. Vi har haft en chans att samlas och med en styrka och en frimodighet i våra kroppar efter att ha fått lyft fram det vi skaves av till Gud. Och med lovsångens glädje i hela våra kroppar så får vi gå in i det som är ordets del i gudstjänsten. Ordet är centralt i den lutherska kyrkan. Och varje söndag i kyrkan så finns det möjlighet för oss att få lyssna till 3 bibeltexter ur Bibeln som på olika sätt vill gestalta det som är dagens tema. Så idag ska vi få höra 3 texter som på olika sätt hjälper oss att kroka tag i det där samhällsansvaret som var temat för idag. Vi kommer få lyssna på en text ifrån det gamla testamentet, en ifrån det nya testamentet och så en evangelietext, en av berättelserna om Jesus liv. Idag blir det evangelieprocession i kyrkan. Då kommer den bok där evangelietexten står bäras ner i mittgången, omgärdad av ljus. Och det är som en bild för oss att Guds ord kommer till oss rakt in i våra liv. Och att Guds ord finns mitt ibland oss hela tiden. En väldigt fin påminnelse om det. Att Guds ord kommer till oss mitt i våra liv. Sen kommer Mats Ola att predika. Och då får vi chans att lyssna till hans ord och reflektera och fördjupa oss i vår förståelse av dagens tema och texter. Liksom tänka till lite, får en chans att vidga våra perspektiv. Och därefter i ordets del i gudstjänsten så återstår att vi tillsammans får bekänna den kristna tro som vi förenas kring, trosbekännelsen. Och den ligger medvetet efter predikan, för nu har vi fått en chans att höra texterna, få dem uttolkade, reflektera och lite grann förändrats i oss själva. Och med alla de nya erfarenheterna och kunskaperna är det som vi då får manifestera vår gemensamma tro. Till sist, i ordets del av gudstjänsten, ligger förbönen. Vår chans att tillsammans med varandra här i kyrkan idag och tillsammans med människor över hela världen samlas i bön inför Guds ansikte. Vi går in i ordets del i gudstjänsten. Jerusalems befolkning blev deporterad till Babylonien under profeten Jeremias levnadstid. Men Gud glömde inte sitt folk. Och Jeremia fick i uppdrag att sända ett brev till de deporterade med ett budskap från Gud. Vi läser inledningen av brevet i Jeremia 29 kapitlet verserna 4-7. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud, till alla de deporterade som han fört bort från Jerusalem till Babylonien. Bygg er hus och bo i dem. Plantera trädgårdar och ät frukten från dem.
Ta er hustrur och avla söner och döttrar. Ta hustrur åt era söner och ge era döttrar åt män, så att de föder söner och döttrar. Bli flera där, inte färre. Gör allt för att den stad jag har deporterat er till ska blomstra, och be till Herren för den. Ty dess välgång är er välgång. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Det kanske kommer en tid i varje människas liv som gör natten så svår och vägen du går känns så lång. Men något händer till slut som visar vägarna ut. Du ser ett ljus någonstans i en annan nyans och ett nytt perspektiv. När morgonstjärnan brinner och skuggorna försvinner, närmar du dig land, styrs ditt skepp i hamn. När stormen är över, stjärnan som tänds för dig. Du kanske tvivlar ibland, men någon ger dig sin hand. Du vågar lyfta din blick från en väg där du gick, och du möter ditt liv. När morgonstjärnan brinner och skuggorna försvinner, närmar du dig land, styrs ditt skepp i hamn. När stormen är över är allt du behöver se, stjärnan som tänds för. Som kan skingra mörker runt omkring. Det finns ett frö som kan gro när morgonstjärnan brinner och skuggorna försvinner. Närmar du dig land, styrs ditt skepp i hamn. När stormen är över är allt du behöver se, stjärnan som tänds för dig. När stormen är över är allt du behöver se, stjärnan som tänds för dig. Dagens epistelläsning är från Romarbrevet kapitel 13, vers 7-10. Ge alla vad ni är skyldiga dem, åt var och en det han skall ha. Skatt, tullar, respekt, värdnad,
Stå inte i skuld till någon, utom i er kärlek till varandra. Ty, den som älskar sin medmänniska har uppfyllt lagen. Buden, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte dräpa, du ska inte stjäla, du ska inte begära. Och alla andra bud sammanfattas i ordet, du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken vållar inte din nästa något ont. Kärleken är alltså lagen i dess fullhet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jag läser från Matteus evangeliet kapitel 22. Fariseerna gick bort och kom överens om att försöka få fast Jesus för något han hade sagt. De lät sina lärjungar och några av Herodes anhängare söka upp honom och säga: Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen. Säg oss vad du anser. Är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Jesus märkte deras onda avsikt och sa: Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig ett mynt som man betalar skatt med. Det räckte honom en denar och han frågade:
Vems bild och namn är det här? Kejsarens, svarade det. Då sa han till dem: ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. När de hörde detta blev de häpna. De lät honom vara och gick sin väg. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Under sin predikan så viskade prästen så tyst han kunde. Alla som vill till himmelen reser sig upp. Sedan hörde han rösten och ropade: och ni som vill till helvetet, stå upp! Den stackars sovande mannen kastade sig upp på fötterna, yrvaket. Och naturligtvis vändes allas blickar till honom. Vem var farisé? Jo, naturligtvis prästen. Prästen som hade onda avsikter och som ville sätta dit den här mannen som somnat under hans kanske allt för långa och tråkiga predikan. Detta var sanningen. Inte att prästen ville visa vägen till himlen. Han förvandlades därför i ett nu till en hycklare. Och när vi hör den benämningen själva, ja, men då åker oftast hörselkåporna på, eller hur? För hycklare vill ju ingen vara, i synnerhet i Guds barnaskara. Hycklarna ville sätta dit Jesus, men blev avslöjade. Avslöjade av Jesus blir vi alla när vi inte håller oss till sanningen, eftersom att den drabbar oss själva. Visa på det som måste förändras i våra liv, förändras i mitt liv, bakom alla trevliga fromhetsmasker. För det handlar ju om mitt ansvar inför Gud. Mitt ansvar inför kejsaren, samhället, och mitt ansvar inför mig själv. Istället för att hela tiden se till mig själv och se till mitt eget, som är en helt annan sak, och där jag är beredd att handla ont bara jag själv tjänar på det, bara ingenting drabbar mig och mitt liv. Det onda svetsar alltid samman människor, nu liksom då. Grupptrycket är alltid så oerhört starkt. Fariseerna, de Jesus kritiserade,
kom överens för att försöka få fast Jesus för någonting som han sa. Han var ett problem för dem. Han kritiserade deras sätt att hantera sin makt. Och han var ett hot. Ett hot som måste undanröjas. Och i sin slughet så ville de inte själva möta honom, utan lät bli andra människor bli brickor i hans eller deras eget maktspel. Brickor som fariserna egentligen struntade i, men som skulle få utföra det smutsiga jobbet så att de sedan kunde stå där utan skuld, samtidigt som de hade uppnått sitt mål. Deras sätt att agera har heller inte förändrats genom historien. Det är precis likadant idag. Varför var då Jesus så farlig? Jo, därför att han var uppriktig och alltid lika ärlig. Han vågade säga sanningen och föll inte undan i rädsla för eget lidande eller för risken att själv bli avslöjad för någonting som var dolt i hans eget liv. Därför att han aldrig såg till personen och lät sig duperas eller mutas med egna förmåner eller egen makt. Utan han lärde Guds väg oavsett vem det var som stod framför honom. Han var ingen vindflöjel och ingen hal ål som hela tiden ändrade infallsvinkel för att kunna bli populär och slippa alla problem. Är denna Guds väg vår väg? Nej, kanske inte, men den borde vara det. Vi är inte alltid så uppriktiga och lär inte alltid Guds väg. Vi faller ofta undan av olika anledningar och många gånger så ser vi till personen hur vi ska tycka och tänka just inför den här människan. Och genom det så ser vi ju bara till oss själva egentligen. Den onda avsikten finns ofta där, även i de frågor som sägs med ett leende och som verkar vara goda för att göra oss mindre vaksamma. Hur än Jesus skulle svara, skulle det bli fel, så skulle de kunna anklaga honom. Antingen skulle han stämplas som revolutionär för att gå emot kejsaren, eller för att bryta mot första budet, mot att sätta Gud framför allt det andra. Men Jesus märkte deras onda avsikt. Han genomskanade planen. Jesus märker våra onda avsikter. Han genomskådar dem. Eller tror vi inte det eftersom att vi många gånger bara fortsätter? I episteltexten idag så säger Paulus att vi inte ska stå i skuld till varandra utom i en enda sak. Utom i vår kärlek till varandra. Den kärleken som har sin grund i Guds kärlek till oss genom Jesus. Om den kärleken inte finns i våra liv, om vi inte har upplevt den, om vi inte lever i den, så är det helt omöjligt att leva i kärlek till varandra. Den kärlek som inte vållar vår nästa något ont. Det är denna kärlek som ska avla fler söner och döttrar. Genom den kärlek
som ska finnas i Guds församling bland oss, ska fler bli Guds söner och Guds döttrar när de öppnar sig för Jesus och låter hans kärlek förvandla även dem. Och då växer Guds församling. Då växer församlingens trovärdighet. Och då växer vi som efterföljare. Och om vi gör det, så är det bra för den plats där vi bor på. Det är bra för Karlstad. Det är bra för vårt samhälle, för Sverige och för hela vår värld. Och då blir kyrkan motpolen där annorlunda, där uppriktighet, sanning och godhet råder. Då blir vi salt och ljus där vi lever våra liv. Och då har kyrkan kraft att höras, att påverka och få förändringar till stånd. Då tar vi som kristna vårt ansvar i samhället och då vågar vi stå på rätt sida även när det innebär kritik. Då faller inte kyrkan, faller inte vi undan i rädsla, utan kan visa på det som är rätt och rättfärdighet. Då blir kärleken till nästan lika stor, större än kärleken till mig själv och till mitt eget. Den kärlek som inte vållar vår nästa något ont och som inte söker sitt eget. Det är det här förhållningssättet som vi ska rannsaka oss själva och våra liv inför. Och när vi gör det, så ska vi ärligt erkänna det som vi ser och inte skrämmas av det. För just i detta ligger möjligheten att förändras och få förlåtelse. För det är precis samma sak som Jesus ser och som han vill förändra. Förändra genom sin enormt stora kärlek och genom sin gränslösa förlåtelse. Men det går inte om inte vi vill. Men om vi inte vill, då är inte vår väg Guds väg, hur ens goda eller fromma vi ser ut eller låter. För då är våra avsikter onda. Onda därför att vi hela tiden försöker sätta varandra på prov för att själva framstå i ett bättre ljus. Försöker få fast varandra. Försöker skada varandra och varandras liv för att själva komma undan sanningen. Den verkliga sanningen om mig själv och mitt liv. Sanningen som visar på vårt hyckleri. Där målet endast är att själva stå i centrum och där egenkärleken inte har några gränser för vad vi kan utsätta andra människor för. Varje mynt har två sidor. Varje val har en konsekvens. Varje framsida har en baksida. Men båda sidorna är lika viktiga. Inte bara den sidan som syns. Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? När de hörde detta blev de häpna. De lät honom vara och de gick sin väg. Låt vår tro vara en tro fylld av goda avsikter. Och inte en tro fylld av hyckleri. Då blir det en tro som hörs, syns och som har kraft att förändra. En tro där Gud hela tiden formar oss genom sin kärlek och genom sin förlåtelse. För att vi sedan ska kunna älska, förlåta och förändra. Och genom det visa på Jesus Kristus och det liv han ger. Amen. Låt oss be.
lovad vare Gud och välsignad i evighet, som med sitt ord tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Hans heliga ande stadfäst ordet i våra hjärtan, att vi icke må glömska hörare, utan dagligen växa till i tro, hopp, kärlek och tålamod in till änden och bli saliga. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Låt oss så stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så ber vi dig, Herre, att du ska hjälpa oss att leva, växa och mogna i denna vår tro. Amen. Sitting here in my apple tree, there's a guiding light pouring down on me. I can see the dawning of my life, bigger than the universe. Just take my hand, put your trust in faith. Let us leave this world for a better place, a place where all the darkest days are gone and everyone's a champion. Here my heart is beating like a symphony, and every word is poetry. We are reaching for the stars, like satellites up in the sky. I'm sitting here in my apple tree, there's a rain of hope pouring down on me. I can see the sunrise of my soul, bigger than the universe. Every word is poetry. We are all.
Låt oss så samlas i kyrkans förbön så vi ber. Vi ber i dessa svåra tider med krig och lidande i världen. Vi kommer till dig med vår oro och ängslan. Vi ber för de utsatta som förlorat hoppet i krigets spår. Fyll dem med hopp och tro om att det en dag kommer att bli fred. Låt de som drabbats av krig och oro få hjälp till en ny framtid och ett nytt hopp. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan i hela världen. Låt den byggas på respekt för sina medmänniskor för att skapa en trygg plats för alla. Låt kyrkan vara en mötesplats där alla får växa i kärlek och ansvar oavsett funktionsnedsättning, religion, kön, sexualitet, etnisk tillhörighet eller ålder. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för sjuka, både fysiskt och psykiskt. Gud, ge dem sinnesro att orka med sånt som är jobbigt. Fyll dem med tillit, styrka och hopp om att tillfriskna. Vi ber även för alla anhöriga att du, Gud, är med dem när de tvivlar. Men även de anhöriga som bär en tung börda. Var med de sjuka i deras mörka och ljusa stunder. Låt det aldrig vandra själva. Vi ber för alla friska att du ska fortsätta ge dem styrka genom livet. Ge dem skydd för att de ska få fortsätta vara friska och starka. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för fattiga och hungriga. Lyft upp alla som lider av fattigdom och hunger och ber om din omsorg och hjälp för dem i nöd. Låt ditt ljus omge dem genom styrka och hopp i svåra tider. Må de alltid känna din närhet och din kärlek i sina liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för alla unga. Att de må finna styrka och mod i sina utmaningar. Gud ger dem visdom att fatta kloka beslut och stöd i att följa sina drömmar. Må de alltid känna din kärlek och vägledning i sina liv. Vi ber för alla vuxna. Låt dem vara vägledare för yngre och låt dem finna visdom och styrka att fatta vardagsbeslut som grundas i medmänsklig kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, ge oss ögon och öron att upptäcka orättvisor. Ge oss munnar att säga ifrån och stå upp för det som är rätt. Ge oss händer som kan lyfta människor när de mår som sämst. Ge oss ben som kan gå i rättvisans fotspår. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döds i vår församling. För Leia, låt henne växa i tro. Välsigna och bevara henne och hennes familj nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i vår församling genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Gunborg, Marie-Louise, Karlander, Ottosson i en ålder av 77 år, 8 månader och 20 dagar. Stig Bertil Gustafsson i en ålder av 88 år, 4 månader och 30 dagar. Eivor Marianne Nilsson i en ålder av 90 år, 3 månader och 21 dagar. Stig Olof Wilhelm Pettersson i en ålder av 92 år, 4 månader och 9 dagar. Gud, vi ber för dem som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda.
Vi ber för biskop Sören och vårt stift med alla församlingar och all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för Svenska kyrkan i Växjö stift och biskop Fredrik Modius. Vi ber även för kyrkan i England, Oxford stift, biskop Stephen Croft, biskop Olivia Graham, biskop Gavin Collins och biskop Alan Wilson. Gud, gör oss redskap för din fred. Där hat finns, låt oss komma med kärlek. Där ondska finns, låt oss komma med förlåtelse. Där oenighet finns, låt oss komma med enighet. Och där tvivel finns, låt oss komma med tro. Där osanning finns, låt oss komma med sanning. Där förtvivlan finns, låt oss komma med hopp. Där sorg finns, låt oss komma med tröst. Och där mörker finns, låt oss komma med ljus. Amen. Nu står vi inför att få dela måltiden med varandra, nattvarden. Den måltid som Jesus då den sista påsken i Jerusalem uppmanade oss att dela med varann. Enkelt bröd och vin som påminner om Guds kärlek till oss. Guds kärlek som är så stor att Jesus till och med gav sitt liv för vår skull. Under det att vi sjunger nattvardssalmen så kommer nattvardens gåvor, brödet och vinet, dukas fram här på altaret. Och sedan kommer vi förbereda oss för måltiden i ett delande med de som förbereder här framme och vi som sitter i församlingen i ett växelspel. Och alldeles som sista del innan vi får komma fram och ta emot bröd och vin så får vi dela Guds frid med varandra. Det har vi gjort sedan 300-talet inför nattvard i våra kyrkor. Vi får en chans att nicka till varandra, se varandra, kanske hälsa med hand och ge varandra Guds frid. Vi går in i måltidens del i vår gudstjänst och vi börjar med att sjunga nattvardssalmen 398.
Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld, så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
Kom, allt är tillrätt. You are whole.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och i alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Nu har vi haft en stund tillsammans här i domkyrkan. Tillsammans med varandra och tillsammans med Gud. Vi har följt gudstjänstens röda tråd. Vi har sjungit, vi har bett, vi har lyssnat till Guds ord och vi har delat måltiden med varandra och med Gud. Det är dags att vandra vidare. Vi ska vandra vidare ut i livet. Och precis som i inledningen så kommer processionen hjälpa oss att visa att vi går tillsammans. Stärkta efter den här stunden. Vi går tillsammans med varandra och med Gud. Som en del av den här gudstjänstens sändning så kommer vi också med Mats Olas hjälp få Guds välsignelse. Och då är det så fint att när prästen välsignar och står med sin hand så här, så är det som ett sätt att visa på att välsignelsen kommer från Gud och speglas ut och rakt in i alla svåra liv. Det är fint. Vi går in i den här gudstjänstens avslutning, i gudstjänstens sändning. Låt oss tacka och lova Herren. Herren har rättat och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Öppna så era hjärtan för Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Thank you.
Tack kören för det sättet ni har använt era gåvor att sjunga och leda oss i lovsång inför Guds ansikte. Tack så jättemycket. Jag tror och hoppas att ert kyrkaffe färdigt nere i församlingshemmet. Nu har Gud gett oss kyrkan kraft att höras. Låt Guds ord bo i våra liv och visa sig i våra möten. Låt oss gå i frid i Herrens Jesu med glädje. Amen.